Men hej och välkommen ska du vara tillbaka till Tampodden. Denna älskade poddbebis har haft ett högst oförklarligt uppehåll sedan förra sommaren. Men jag tror att jag saknade den precis lika mycket som ni verkar ha gjort. Och nu är den äntligen tillbaka. Nya avsnitt kommer varje månad, precis som mensen. Närmare bestämt den första fredagen varje månad, vilket inte riktigt är precis som mensen, men ändå. Idag träffar jag den fantastiska Maxina Märak. Hon är rappare, musikproducent, aktivist och en feministisk morsa som vet vad hon tycker och som står fast vid det. Det här avsnittet är förinspelat från West Pride för ungefär en månad sedan och jag vill på förhand be om ursäkt för att det är ganska mycket bakgrundsljud. Buren vi satt i var tyvärr inte speciellt ljudisolerad, men jag hoppas verkligen att ni kan härda ut ändå. Jag vill även säga tack till tidningen Faktum för att ni bjöd in mig till att få podda hos er i Pride Park. Tack så himla mycket! Men nu ska inte jag köta mer. Tampodden is back! Varsågoda! Välkomna till ett avsnitt av Tampodden. Podden om mens och feminism och sådana roliga grejer med ett värdelöst ordvitsnamn. Idag har jag med mig ingen mindre än Maxina Märak. Yay! Välkommen. Tack. Till podd/YouTube-världen. Mm. Vi befinner oss även på West Pride. Det här är en live-podd. Det är massa folk som står och tittar här utanför. Kan inte ni typ make some noise så hör man att det är live? Yeah! Bra! Bra noise! Like jag har också förstått att det är en scen precis här bredvid och de kommer börja spela musik snart. Mm. Eller de soundcheckade nu alldeles nyss. Jag hatar musik. Så att vi, ja, bortse från det ni som lyssnar och tittar, och så hoppas jag att jag inte åker ut för några så här copyright-strikar på den här videon sen. Men det ska nog gå bra. Maxida? Mm. Jag tänkte inleda det här med att läsa en ingress om dig som jag hittade på Mama på internet. Yeah. Yeah. Jag tyckte att den var så fin så jag tänkte att jag läser den. Det står så här. Hon är ensamvargen som går mot strömmen. Björnhonan som slåss för sin unge. Hon är rapparen, jojkaren och skådisen som pendlar 200 mil för dottern Nikesuna. Mm. Det är väldigt fint. Mm. Det är fint skrivet. Det är det. Mm. Hur skulle du beskriva dig själv? Exakt med de orden. På riktigt? Har du sagt detta? Eller har någon annan sagt det? Nej, jag har inte sagt det här. Men så är det. Alltså det. Ja, jag är nog ensamvarg på många sätt. Liksom. Ja, jag är nog ganska. Jag har ett stort socialt nätverk. Men jag har också. Jag är väldigt ensam. Liksom, på många platser. Och har blivit på grund av mina politiska åsikter. Och att jag. Ja, men valde att lämna destruktiva förhållanden och så vidare. Och då blir du klippt liksom. Mm. Och så är det, min dotter har ju en förälder i Jokkmokk och en i Stockholm nu. Och jag reser ju ensam. Det är bara jag som reser upp och ner och hämtar och lämnar. Mm. Så det är nog mer än 200 mil kan jag säga. Ja, 200 mil en väg. Ja, det blir lite så. Och sen tillbaka igen. Flyger till lite olika platser och sen är det bussar hit och dit och så ska man ta sig tillbaka. Men det här med ensamheten, trivs du i det? Eller är det liksom självvalt? Det, på ett sätt är det ju självvalt. Alltså jag är ju hellre. Alltså jag är inte ensam nu när jag är där jag är nu. Jag flyttade ju för att jag blev ensam. Liksom, och det, så på ett sätt så är det ju självvalt för att jag valde bort människor som jag inte. Jag umgås inte med folk som inte. Som inte jag kan respektera liksom, eller som inte respekterar mig. Mm. Utan då är jag ju heller själv. Men på gott och ont. Det är på gott och ont. Men mer på gott tycker jag. Jag ligger åtminstone med huvudet på kudden och har ett gott samvete på kvällarna. Det kanske inte alla har. Mm. Härligt. Du är ju musiker. Ja. Främst skulle jag vilja säga. Ja. Men även aktivist. Mm. Mycket känd för ditt engagemang i samers rättigheter och samefrågan kan man säga så. Mm. Hur. Du har ju väldigt starka åsikter och du är väldigt mån om att alltid stå upp för dina åsikter. Mm. Har du alltid varit så? Mm. Alltid. Hur började det? Alltså det var så redan på dagis. Alltså, jag har alltid varit extremt svårt alltså, för orättvisa och för utfrysning och mobbning. Och det börjar ju redan när man går på dagis och ser hur vissa blir utsatta. Och det,
högg mig redan då. Alltså, så jag var sån där som drog igång liksom, protester och skrev listor och gick till rektorn och skapade gäng liksom, när jag var ganska liten. Så här, motståndsgäng typ, som var ute och skulle hämnas på rebellerna liksom. Ja, det var så. Ja. Så att det, nej, men jag har alltid varit så. Och alltid blivit väldigt illa berörd liksom, när folk blir orättvist behandlade. Ja. Mm. Gud vad de började spela musik. Ja, det var jättejobbigt faktiskt. Ja, vi kan inte göra så mycket. Jag vet inte hur mycket musik som går in i de här mikrofonerna, men förhoppningsvis inte så mycket. Ja, vi får läsa. Vi fortsätter helt enkelt. Ja. Det här är ju en podd. Förlåt, ni där ute, hör ni vad vi säger? Eller är det för hög musik? Ni nickar, ja. Ja, helt okej. Ni vet att ni kan höja volymen på era små maskiner. Bra. Jo. Det här är ju en podd som från början handlade typ 100% om mens. Men ja. Sen blev en podd om ganska mycket annat också. Men jag tänkte ändå fråga dig, för att det är kul och för att jag gillar att prata om mens. Vad har du för relation till din mens? Respektfull ska jag säga att jag har. Alltså den är, mens är en mäktig grej faktiskt för oss kvinnor. Ja. Och för mig, jag har alltid varit så här extremt... den talar om för mig var jag ligger psykiskt på en gång. Alltså. Jag har alltid haft en så här väldigt ostadig mens som har gått upp och ner. Och det är beroende på hur jag mår rent psykiskt. Att den, det är den som har gett mig första tecknen på att något är fel. Eller att något är, har löst sig. Och vad kan det vara? Förlåt, jag har... Det blir helt snurrig faktiskt. Ja, jag förstår det. Jag är jättesvårt att fokusera. Men vi får göra vårt bästa helt. Ja. Förlåt, du måste säga frågan igen. Jo, men jag tänker så här, hur, jag minns inte ens vad jag frågade. Men hur kan det arta sig liksom, att du märker att någonting är fel? För då har man ju väldigt bra koll på sin cykel, måste jag säga. Ja, nej, men jag kan säga att det, ja, men det, det har varit stunder där jag har varit väldigt så här, utsatt. Och där jag har mått sämre, där den helt enkelt har lagt av att komma. Och sen när jag har gjort vissa val i livet så har den kommit på dagen att jag har gjort vissa val. Okej. Så den är så tydlig för mig. Ja. Vad kan du ge exempel på vad för val? Nej, det kan jag inte göra faktiskt. Nej. Spännande. Ja. Minns du din första mens? Nej, det gör jag inte. Jag är så ganska obrydd typ om så. Jag kommer typ inte ihåg min första kyss eller... Jag har inte värsta minnen av mitt första samlag eller... Vad skönt att bara kunna förtränga det, känner jag. Ja, men det var, vad fan, det var ingen grej, tänkte jag. Det kom lite blod. Alltså. Nej, jag... Samlaget eller mensen? Mensen. Ja, bra. Minns ingen blod. Kanske kom, men du vet, jag kommer inte ihåg den, så jag vet inte. Nej, men jag har faktiskt inga minnen. Nej. Okej, spännande. Men alltså, hur gammal var du ungefär? Alltså, det var det jag just tänkte på. Ungefär var jag väl kanske... 14 hittade jag på. Alltså jag kommer fan inte ihåg. Alltså. Nej. Ja, men rimlig ålder. Alltså jag har så här, det är nu när jag blivit äldre att den har blivit jobbig. Jag har alltid haft en ganska enkel, schysst mens. Så att jag har inte, jag tillhör ju en av dem som inte har dragits med de värsta åkommorna. Ja. Förrän jag blev äldre. Vad har kommit då? Ja, det är ju allt det här från att man blir svullen och får ont och blir lite mer ledsen. Och så här. Jag påverkades inte alls av det när jag var yngre, så det kanske därför jag inte tänkte så mycket på det. Har det kommit sen du fick barn? Eller har det kommit det kan det ha gjort. Det kan för det har jag hört jättemånga som har berättat att de har antingen blivit gravida eller fått barn och sen har deras mens bara ändrats helt. Att de antingen ja, så var det nog. Har haft mycket PMS och sen inte fått någon alls eller tvärtom. Ja, men eller så är det nog. Mm, faktiskt. Ja. Mm. Men du sa att du har mycket respekt för din mens. Ja. Ja, men det är väl just för det att det är verkligen en hälsokompass på något sätt, tror jag, för oss kvinnor jättemycket. Och också så här, fan vad vi får härdas typ från att vi är skitunga, att typ må skit varje månad. Alltså har du inte PMS så har du mens. Alltså, och däremellan ska du typ vara glad. Alltså det är ju för jävligt. Mm. Ja, och sen har man ägglossning där någonstans. Och det påverkas ju vissa av också. Ja, men definitivt. Det gör jag också. Så att det är... ja, men vi härdas från ung ålder, vi tjejer, får man ju lugnt säga. Alltså det, jag hatar den ju också. Alltså jag är ingen äldst. Jag tycker den är hemsk. Jag hade gärna varit utan den. Ja, oja. Det tror jag vi är många som kanske hade varit faktiskt. Det hade varit så mycket enklare. Men jag har ju hört också att folk utan livmoder, även de har en cykel. Mm. Som kanske inte är lika tydlig, för att det kommer liksom inte blod en gång i månaden. Men att den... att man har hormoner som går upp och ner liksom i cykler som kan påverka humör och sådana grejer. Mm. Jag vet inte om det finns. Jag har bara hört det.
Ja, men säkert. Alltså vadå, hormoner är ju det. Vi är ju så jävla olika, alla vi människor, och hur vi påverkas av allt det där. Mm. Vissa är inte dugg påverkade, andra är jättemycket. Så att jag behöver nog inte alls vara liksom könsrelaterat alla gånger, eller åldersrelaterat heller. Vi är olika. Vi ser olika ut också. Mm. Tål olika grejer. Och, mm. Så det är helt logiskt att det är olika det där. Mm. Jag tänkte, vi nämnde förut att du har en dotter. Ja. Som är, hur gammal är hon nu? Hon fyller 5 om en och en halv månad. Ah. Gud, hon är typ den gulligaste minimärak, ja, på Instagram. Ja, gullig alltså. Ja. Eller hon har ju inte en egen Instagram. Men exakt, hon kallas, hon har en egen minimärak. Hashtag. Ja. Very popular. Så himla gullig. Mm. Tänker du någonting om hur du ska liksom utbilda henne inom sådana här frågor? Ja, absolut. Alltså jag har ju själv växt upp i ett hem där det är superöppet och det är inget konstigt, finns ingenting konstigt eller skämmigt med det. Jag kommer ihåg, jag kanske inte ska, jo, men jag tror att, alltså ett av mina släktingar kom ihåg när hon fick mens, och då gick alla ut och drack champagne typ i trädgården och bara, det var ju så härligt typ. Va? Ja, ja, så det är liksom, nej, vi har, det finns liksom inget knas med det där. Alltså jag kunde ha gått till mina föräldrar med allt. Så det är, gud vad skönt. Ja, det är inget, så det är för mig det också så här, jag förstår inte vad grejen är. Det är liksom, det finns väl äckligare saker i världen. Jag kan också tycka det. Äckliga gubbar och sånt tycker jag är mycket värre än mens. Jo, men jag tyckte, jag läste idag på Twitter att Sveriges Radio, om det var Ekot eller Kulturnyheten eller någonting, som berättade om att det ska äntligen komma en emoji för mens. Är det sant? Det är ju helt otroligt att det är typ 800 miljoner människor varje dag runt om i världen som blöder. Men ja, det finns ingen emoji för, ja, att ha mens. Jag brukar använda vinglaset för att det ser nästan ut som en menskopp. Jag har haft de här röda tassarna som går. Röda tassar? Den, jag tror inte ens jag upptäckte. Röda blodspåren. Yeah. Free bleeding. Yeah, follow me. Men du, apropå din dotter, ja, jag läste en krönika som du skrev för ett tag sedan. Det var ganska länge sedan, det var nog nästan ett år sedan, ja, om inte mer. Mm. Som du skrev, och du skrev att om hon vill klä sig som en superhjälte så creddar folk dig och säger att du är en bra genusmedveten mamma som låter henne klä sig vad hon vill. Men vill hon plötsligt ha prinsesskläder, då blir du skammad som mamma. Så är det. Ja. Kan du berätta mer om det? Det är så jävla dumt det där, för det fanns ju en tid där det verkligen var så här, tjejer skulle ha rosa och killar skulle ha blått. Mm. Och sen så kom det en tid där man skulle motverka det och göra tvärtom istället, att så här projicera blått på tjejer och rosa på killar. Och sen så gick det till en gräns liksom, att tjejer absolut inte får ha rosa, och att det är så här, du ska gå till inom situationstecken killavdelningen på, när det handlar barnkläder och så vidare. Men jag menar, alltså det är ju inte konstigt tycker jag att små barn gillar starka färger och att det glittrar och att det är häftigt och härligt liksom. Och jag blir verkligen förbannad, för att det finns ju någonting som säger att det är coolt på vissa människor att klä sig mera, som folk säger, feminint. Och att då får de respekt. Liksom. Eller så här, min brorsa tycker alla var så gullig när han hade på sig ballettkjol och älvingar och ville också ha nagellack när han var liten. Han fick ju cred för det när han var 4 år. Att han ville ses, inom situationstecken igen, för att inte alla ser det här, ut som en tjej. Men att Nicki Sonna ska vill se ut som Elsa i Frost, det är liksom så här, det får hon inte göra. Och det blir bara, det är ju också det är en antifeminism för mig. Alltså jag är ju vuxen människa, och i vissa dagar vill jag klä mig i Champions storlek XXXL. Och andra dagar vill jag gå omkring i jävla stringbikini typ och vara fett porrig och bara ha röda läppar. Och, alltså jag är varken mer eller mindre feminin än något utav det jag bär. Och det ska min dotter också känna. Jag kan inte säga att hon ska kunna att hon ska få vara precis den hon vill. Om hon vill vara rosa, then fucking be it. Ja. Alltså vad är grejen? Och det där är så jävla löjligt, att man ska projicera färger och man bara skapar så här strider som kanske höll på att försvinna ett tag. Mm. Så man bara bygger upp igen. Ja. Alltså kids är kids. Alltså det är så här, vissa är som vissa är. Låt dem för fan ha på sig vad fan de vill, känner jag. Mm. Ja. Jag är helt med dig. Det känns som att det blir någon form av, när det har byggts upp en rörelse som säger att kan barn bara få ha på sig vad barn vill ha på sig. Och genom det menar man liksom att låt killar har på sig kläder som är klassiskt könat tjejiga och låt tjejer ha på sig kläder som är klassiskt könat killiga. Men om en
kanske framförallt när tjejer själva vill ha på sig en rosa tyllkjol med volanger, då blir det plötsligt som att alltså jag förstår på något sätt att folk reagerar på det, för då eller jag, inte att jag håller med, men att jag kan förstå varför, för då blir det plötsligt som att då gör man fel ändå, för att det kommer fortfarande vara det kvinnliga eller det som är kvinnligt kodat som är lite sämre. Men det är också så här, det blir också fel det där, för då är det ju så här, aha, men ska det inte få finnas vissa grejer då som alltså så här, ska vi inte få vilja typ klä oss sexigt och se snygga ut för någon, och så här, ska det vara fel helt plötsligt? Alltså så här, om jag vill ha urringat och stringtrosor och allt sånt, det måste jag kunna få göra, och om folk inte kan bortse från det och se mina åsikter istället, eller se det fullt ut och bara gilla läget, då ligger ju verkligen problemet hos dem, tänker jag. Absolut. Men jag tycker det där är det är absolut livsfarligt. Alltså jag hade aldrig tvingat någon 30-årig tjej som gillar att ha 50-talsklänningar att så här, men jag respekterar inte det, men inte du tar på dig fucking gangster outfit. Mm. Så varför ska jag göra det på mitt barn? Mm. Alltså hon är en smart liten människa liksom, och jag tänker inte tvinga henne att ta på sig kläder som hon inte är bekväm i och gå ut med. Jag var supernoga när jag var 5 år vad jag tog på mig. Mm. Och jag kom ihåg alltså, ett kort när min mamma tyckte att jag var så fin, jag skulle ha en rutig klänning och en polotröja under. Och den där polotröjan, ja men fy fan, det var typ det fulaste jag hade sett. Alltså jag bara, och jag kom ihåg det där kortet, för då skulle vi fotas med Astrid Lindgren. Och min syrra sitter... Men vänta, förlåt, the real life. Ja, ja, vi var och träffade henne, jag kommer inte ihåg vad jag gjorde, men... Coolt. Och till Mimmi då, mitt småsyskon, hon sitter och smilar och ser ut som en jävla ros typ. Och jag står med den där polotröjan och ser ut som ett streck bara. Alltså jag är så jävla sur. Och jag minns det än idag, att det var en kul, jag känner mig ingen fin. Nej. Och det tänker jag hela tiden på när Nickison, när vi klär på oss, att så här, ja men hon är ett barn, men det är en person som är supermån om att hon vill att folk ska se henne på ett visst sätt, och då ska hon få ha på sig vad fan hon vill. Och är det ute i leran i en prinsessklänning, then fine. Och den som säger någonting, så back the fuck off, verkligen. Jag är ju 23. Visst var du 23 när du fick Nickisona? Ja, precis. Ja. Jag personligen känner mig att barn är ganska långt bort i min världsbild, och att jag tror att det skrämmer mig lite också, den här tanken på att någon gång kanske jag kommer få ett barn, och då lever vi i ett samhälle som är så otroligt styrt av könsroller och normer, och att jag vet inte vad som skrämmer mig värst, att få en dotter som ska förhålla sig till Madonna-hora-komplexet, liksom att hela tiden balansera på den här tunna tråden, eller att kanske få en son som ska leva upp till ett macho-ideal, och för det känns nästan som att det är ännu mer skadligt. Hur tänker du på det här som förälder? Tänker man på det mycket? Ja, men det gör jag. Alltså, jag tänker mest på mig själv. Alltså vad jag säger, och att jag... Det är jävligt viktigt att jag agerar precis som jag säger att andra... Jag tycker att andra ska agera. För det är det. Alltså, i den här åldern, speciellt när hon fyller 5 nu. Alltså, hon ser allt jag gör. Hon tar efter allt jag gör. Det är nu det verkligen formas liksom. Men det är också därför det är enkelt att bli aktivist, alltså på något sätt. För att det är bara så här, jag måste lära henne rätt och fel på riktigt. Alltså jag tycker att det finns en skevhet i samhället idag, att man inte riktigt vet vad som är rätt och fel. Alltså vad är solidaritet, vad är revolution, alltså hur får man behandla människor? Yttrandefrihet, ska alla ha det? Nej, jag tycker inte det. Alltså alla... Tycker du inte det? Nej, det tycker jag inte. Nej. Vilka får inte ha det? Jag tycker att om man kränker mänskliga rättigheter, då ska man hålla käften. Alltså jag tycker verkligen det, att det är så här... Våran metod om att så här, släpp fram nazisterna typ och lyssna på dem, för att då kommer alla höra hur dumma de är. Man bara, men det funkar inte hittills. Nej, men så, det strider ju mot en annan grundlag. Ja, liksom. Det strider mot väldigt mycket, så att jag är inte alls för att alla ska ha yttrandefrihet. Nu får säga vad du vill när du är inlåst i ett rum liksom, eller sitter på toaletten, men gå inte ut och sprid okunskap och osämja bland människor. Och det är för mig är det att veta vad rätt och fel är. Att det är så här, det är ett jävligt obehagligt samhällsklimat vi lever i idag, när man ska släppa fram alla för att man ska vara så neutral som möjligt, för att man inte ska trampa någon på tårna. Trampa folk på tårna, gör det. Alltså det är enda sättet vi kan vända det här jävligt obehagliga, rasistiska och homofobiska klimatet vi har nu. Ja. Då kommer ju de också trampa oss på tårna. Ja, men trampa på, för mina tår är jävligt mycket starkare kan jag säga. Hur byter helt ämne här nu. Hur är man en feministisk förälder?
Ja du, jag kan säga en feministisk förälder lämnar destruktiva relationer. Mm. En feministisk förälder står upp för sina rättigheter, gör såna grejer som låter kidden ta på sig vad de vill. Det är svårt, det är alla så här små saker. Hur uttrycker du dig i ditt vardagsprat? Alltså så här, hur pratar man om andra människor och vad väljer man? Alltså jag menar, nu är det en hel värld med barnprogram liksom, som man måste så här, kolla in i, för att vissa är verkligen inte bra för barn att se. Och där får man också så här, verkligen göra val. Vi har vissa TV-program som Nicky Sona vet vad det tittar inte vi på. Alltså okej, okay. Vad kan det vara då? Barbie till exempel. Ah. För att det är, och det är inte, och det ska sägas så här, det är inte för att Barbie är blond eller för att hon har smal midja. Alltså de där grejerna, det skiter jag lite grann i. Alltså det tycker inte jag är det riktiga problemet. Hon är jättesöt, det får man väl också vara. Ah. Det är för att de har en mobbarkultur i den serien helt enkelt. Att så här, det går ut på att någon ska vara utfryst och någon ska vara rikast och mest populär. Och man får kalla varandra för tjockis och så här, det är lite kul liksom. Och det är såna grejer. Sen att hon har bröst och sånt, det är som sagt, det är där jag också så här noga med. Jag ska aldrig liksom lära Nicky Sona att tycka att det är ett dåligt ideal. Alltså så här, herregud, när hon är 15 år och träffar alltså unga tjejer som kanske har jättestora bröst och smal midja, så hon ska inte bli en av de tjejerna som sitter och tittar snett på den snygga blonda tjejen. Hon ska vara en av de tjejerna som säger bara, du kan sitta med mig, vi kanske ser helt olika ut, men sitt med mig. Så att det där är, alltså det är åsiktsrelaterat allting, inte utseendemässigt överhuvudtaget. Mm. Så att det är alla så här, det är mycket vardagsgrejer man måste tänka på hela tiden. Mm. Är det ytterligare grejer att tänka på när man är en feministisk förälder i offentligheten? Alltså, jag tycker inte att man överhuvudtaget ska agera annorlunda. Jag tycker man ska agera vid sina principer, vare sig det är offentligt eller inte. Så att jag, så här, jag har nog inte tänkt på det. Nej. Ja, men jag tänker, vad jag har förstått, eftersom jag följer många föräldrar som är offentliga, att man får väldigt mycket du borde göra så här med ditt barn för att jag är förälder själv och jag vet bäst. Ja, typ. Ja, det får man ju mycket. Hur förhåller man sig till det då? För att du är ändå, du är mamma till din dotter. Det är ditt jobb att uppfostra henne. Ja, men det är exakt det man säger också. Jag är mamma till min dotter. Och så det kommer gå hur bra som helst. Så det är bara chill. Chill the fuck out. Nej, men alltså, finns inga mallar. Alltså, vi har inget vanligt liv heller. Jag har inget vanligt liv. Jag reser hela tiden och jag försöker pussla ihop det så att hon ska få träffa mamma och få träffa pappa. Och det är så här, det är helvetesresor för mig att göra. Liksom. Så här, jag har inget vanligt liv. Och då är det väldigt svårt för andra människor att sätta sig in i min vardag, min situation överhuvudtaget och med pekpinnar. Alltså, det är de som gör det, det är liksom, då får man hitta något annat fokus någonstans och lägga sin energi på, tror jag. Ja, jag känner att jag har ganska koll på läget, om jag ska vara helt ärlig. Du har ju alltid varit väldigt mån om att gå din egen väg, vad du än gör, förstår jag det som. Att du står upp för dina åsikter och du gör det som känns bäst för dig. Hur mycket tror du det här kommer liksom påverka Nicky Sona? Kommer hon bli? Ja, men hon är redan påverkad. Ja. Kommer hon bli en stor märk liksom? Alltså, for real. Ja, men det tror jag. Det är nog oundvikligt. Liksom. Men sen kommer hon, alltså, menar, det är också, det finns ju människor i världen som inte sätter barnen först. Liksom, som, hon får nog redan höra ett och annat om mig, alltså, om jag ska vara helt ärlig. Och det kommer påverka henne. Men det är samtidigt där, så det är ju inte, jag kan inte backa för att andra människor beter sig jävligt illa. Alltså där, det är också då låter man problemet fortsätta. Om jag skulle börja bli tyst för att inte jag vill att folk ska snacka skit om mig, alltså då fortsätter de snacka skit om någon annan. Så att det där är ett sätt att skrämma folk tystnad och gärna så använda barnet också som ett så här, ja, men du kan inte, ska du verkligen säga det här och tänk på att du bara, ja, men alltså, så länge människor beter sig illa så måste jag prata upp för dem som inte kan prata och prata upp för mig själv, för att jag är mamma, men jag är också en egen person. Och problemet förhoppningsvis kan ju vända någon gång när man börjar fokusera på de människor som faktiskt för skitsnack vidare och som låter det gå ut över barnet. Det är ju inte jag som gör det, det ligger ju hos andra. Slutligen vill jag bara fråga dig om vad som händer nu. Nu är vi på Pride i Göteborg. Det här kommer sändas ganska långt efter det. Så jag ska inte fråga vad du gör här, men jag tänkte fråga vad som händer i ditt liv kanske i höst. Mm.
Ja, men allt möjligt händer i höst. Allt möjligt händer hela tiden. Jag håller på, jag släppte en ny EP nu, så nu sitter man med ny musik redan. Sen är jag konstnärlig ledare för ÖFK, fotbollslag, som faktiskt är det första fotbollslaget som har fått ett HBTQ-certifikat, ska jag säga. Oh, det är jävligt bra. Coolt, så det hoppas jag att andra tar efter. Men vi... förlåt, får jag fråga vad det innebär att få ett HBTQ-certifikat? Ja, men det är att man agerar på vissa sätt som helt enkelt, ska inte finnas några, man kan inte se åt andra hållet om det dyker upp situationer som helt enkelt går emot mänskliga rättigheter i grund och botten. Fan vad bra. Ja, det är riktigt bra. Alltså de jobbar hårt med det faktiskt och skyltar mycket med, och det, jag tycker det är super bra liksom, att få bort en slags jargong som kanske finns och förutsätt ska finnas i fotbollsvärlden, som kanske inte alls finns där på vissa platser. Det här är världens bästa snubbar som jag jobbar med liksom. Men med dem håller jag på att prodda en hiphop-show som sätts upp i oktober eller november, så det jobbar jag mycket med. Sen så Gills veranda kommer sändas med roligt. Mig och lite allt möjligt. Mycket nya släpp. Gud vad roligt. Yeah. Maxida, tusen tack för att du var med i Tampodden. Tack. En ära att ha dig här. Tack alla som har stått ut här utanför och lyssnat idag. Och tack till dig som har lyssnat / tittat på YouTube eller där poddar finns. Tack för att du har tagit dig ända hit trots det här förjävliga bakgrundsljudet. Grymt jobbat. Ni är jättebra ändå, ni som står på scen. Vi menar inget illa. Precis. De är ju bra. Det är bara kul att höra dig prata argt om hur man uppfostrar ett barn medan de spelar någon så här rolig, lollig dansband i bakgrunden. Men det är underbart. Yeah. Tack för att ni har kollat. Vi ses i nästa avsnitt av Tampodden som kommer om typ en månad, för att jag är lat. Ni får ta det vackert. Hej då! Hej då! Not for life. Fan vad härligt. Tack alla där ute.